Jag heter Maria Isung och jag jobbar som inredare bland annat här på Skanska Nya Hem. Där har jag varit med i relativt tidigt skede i projektets början där man utgår ifrån vad man ska ha för typ av inredning. Jag jobbar ju mest med inredningen inne, men man vill gärna att den ska vara samspänd med resten av området och huset också. Vi jobbar ju fram vem det är som vill bo i Nya Hovås. Vad jobbar man med? Vad gillar man att göra? Och sen även titta vad det är för trender just nu och vad man tänker sig kanske kan hålla i sig om 2 år när faktiska kunden flyttar in. Så man får det som man vill ha det. Och även att det ska vara lätt att anpassa sitt boende där, både med möbler och så som man har själv då. BRF Solgränd är ju svanemärkt och det är ju någonting som vi jobbar väldigt mycket med inom Skanska Nya Hem. Fördelen med att bo i ett svanemärkt hem är ju att vi har tänkt på allting för dig, att du behöver inte tänka på det. All originalinredning som vi har som sitter i lägenheten från början är ju svanemärkta som sagt, och det är då även tillvalen. Köken i Nya Hovås har vi tänkt så att vi har skapat en relativt, som vi tycker är väldigt fin, men en väldigt lugn bas. Vi har släta vita skåpsluckor, mörk bänkskiva, rostfria vitvaror, induktionshäll och så vidare, tillsammans med då det här sobra ekgolvet, ekparkettgolvet som vi har, så är det en bas som man kan skapa någonting utöver själv. I många av köken vi har så finns det möjlighet till att ha köksö. Vissa har köksö, det finns vissa exklusiva lägenheter, stora, som har bänkfläkt och högt i tak och så vidare. Så de är jättehäftiga att titta på. Alla lägenheter har ju minst en balkong, men det är vissa som till och med har 2. Och sen så är det ju de här stora takterrasserna också som man kan se. De är någon är på 130 kvadrat och de är jättestora, men även balkongerna är rymliga och stora. Vissa går i flera vädersträck. Vi tror att den personen som kommer flytta hit har en aktiv livsstil, både på jobbet och privat. Och därför så har vi tänkt mycket på omsorgen runt om, att man verkligen vill komma hem till ett harmoniskt hem